Jättebra nu, älskling. Ja, nu känns det jättebra, verkligen. Nej, men speciellt med tanke på förra året. Ja, fast nu kan vi försöka vara i nuet bara. Okej, skål. Skål! Ja, absolut, men jag uppskattar ju att du liksom kommer ihåg vår årsdag till slut. Men vet du vad, älskling? Jag brukar komma ihåg vår årsdag. Det var en gång. Nej, det är 2 av 4 gånger. Det är 50%. Jag vet inte riktigt om jag skulle klassa det som att man brukar göra någonting. Eller? Då ska jag tala om för dig att en gång i månaden med släckt lampa, det är inte heller att bruka någonting. Fan.